Hej och välkommen till en ny vlogg. Idag är dagen. Vi ska åka på vår lilla semester. Här har vi vår packning. Jag har ju gjort en video när jag packar vår resväska. Och så fin är den. Ikea-påse. Det vi ska göra, det är att försöka få in katterna i buren. Det brukar inte vara så svårt med Siri. Men det är lite svårare med Selma, för hon brukar springa iväg och gömma sig. Det här var inte lätt. Vi har en katt vi absolut inte får in i kattburen. En annan katt försöker rymma i kattburen. Siri brukar inte vara så. Vi har lyckats ta oss till bilen. Alla katter är i korgarna. Vi fick göra en sån fuling med Siri. Sebbe tog henne möns med henne. Och när hon minst anade kom korgen, eller buren, fram. Vi behöver även köpa en ny bur, för den ena är sönder. Mm. Så sen man kan ta sig ut. Men nu börjar vi resa mot Trelleborg. Hallå. Hallå. Här kommer barnen. Denna barnet har skrikit nästan hela vägen. Små barn. Hallå. Här ligger ni någonstans. Där ligger den ju. Ja, vad fan är detta? Men Siri, är du vägen för att filma nu? Sigge. Ur vägen. Tack, Sigge. Jo. En Siri. En Siri. Hej. Hej, Olle. Vad fan? Oj. Ska du... Nej, Sigge. Åh, hey. Oh, det är ju Olle där, ja. Hey. Vad tycker du om? Ja. Hon blir Olle lite rädd för dig. Du kan ju lite bordens, tycker jag. Ja. Hon har redan pussat Olle. Nej, inte dumma. Olle, hon har precis kommit ut och bryt. Nej, fan, vi glömde dammsugaren. Ja, det var min. Här har vi vår lilla hotellfokus. Det är det. Det var inga bussar. De är lite ost då. De är goa. Jag ska gå upp och kolla katterna. För sen man gick upp här direkt. Oj, hej Siri. Hej. Siri gick också upp här. Där är Olle. Hej Olle. Hej. Hej sen. Okej, Olle är inte ett jättestort fan av Siri. Här är vårt lilla hotellrum. Här. Så här ser det ut. Teletubbies. Så denna lilla säng ska vi dela på. Något ser du om jag tror det? När vi precis flyttade ihop med varandra så delade vi på 1,20 säng. Ja. Men det var inte så länge tills jag köpte en större. Nej. Det var tur, ja, det var ju någon 20 säng, för att när jag flyttade hemifrån så hade jag en 90 säng. Ja, det hade inte varit kul. Nej. Nu är Siri ute. De har ju byggt en bur till katterna, så de kan faktiskt vara ute. Åh, ja, det var varmt. Ja, det var. Vi har duschat, jag har fått på mig lite smink. Vi ska ju ha kräftskiva idag. Så min farmor och farfar skulle också komma hit. Egentligen skulle mormor och morfar också komma. Men mormor hade ont i ryggen, tror jag.
Så morfar var här innan en liten stund. Så det bara blev vi, mina föräldrar och farmor och farfar på kräftskivan. Där är Stina. Oj, hej hej. Oj, vad händer här nu? Två katter. Ja, Stina är jättegammal. Någonting gott? Jaha, någonting gott. Ska vi dela en grimbär? Jag har pale ale kanske, ja? Kommit in igen, gjort kvällsrutinen och ska ta och sova. Så får vi se vad vi gör imorgon. Vi har inte riktigt bestämt någonting. Kanske att vi ska spela barngolf. Kanske det blir. Vi får se. Godnatt. God morgon och välkomna till en ny dag. Jag har sovit jättedåligt i natt. Det har regnat och skit. Jag har inte kunnat sova. Jag är inte van vid takfönster längre. Jag gick upp ganska tidigt för att kunna ändå inte sova. Brödrarna är väldigt sura. Men du behöver inte skrika på honom. Ja. Är alla elaka mot dig, Olle? Ja. Ska du gå ut i trädgården? Han här är lite trött på Selma. För hon följer efter han hela tiden. Nu är vi i Skanör. Sebbe står och läser. Ja. Vi har parkerat här vid kyrkan. Vi ska gå till hamnen. Vi har gått runt och kollat lite på hus och sånt där. Så tänkte jag att vi kanske ska äta någonting där. Vi är tillbaka i bilen. Alltså när vi satt och åt på restaurangen så kom det en sån här riktig skur. Så satt vi där igenom skuren. Det regnade lite när vi gick tillbaka och nu har det börjat regna jättemycket också. För vi parkerade ändå en bit bort. Mm. Vi fick gå lite i regnet. Nu tror jag att vi ska köra och köpa glass kanske. Ja. Mm. Någonstans. På kanalkiosken kanske. Vi tog dulce de leche och vad fan var det mer vi tog? Cheesecake. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on. Nu är det broöppning här. Så då är det nog lika bra att vi väntar här i bilen. Ja, jävlar, det är rakt upp. Ja. Mm. Fast det är bra, då kan vi inte köra in. Ja, annars kommer inte båten igenom. Ja, vi har tänkt att vi ska köra hem. Så jag vet inte riktigt vad vi ska göra efter det. Vi är båda två ganska trötta för det, vi har inte precis sovit i natt. Nej. Kommer fram, hoppa. Fan vad jobbigt om man typ såhär ska till jobbet, då måste man ju planera in det med broöppningen. Ja, det får man göra. Det här är inte så kul att the trees and the cars, brownstone buildings with the kids on the porch, murals on the walls for the ones that we lost, bodegas on the corner, let me see. Nu ska vi chilla här lite. Se om någon katt kanske vill komma fram och mysa lite. Har du haft kul idag, Sebastian? Ja. Har du haft kul idag? Ja. Nu? Jag är jättetrött nu. Jag med. Det är därför det är nice att bara ligga här och titta om vi inte fade on me. Jo. Ja, kom då. Hej. Hej. Jag är glada mysen. Isa, kom här. Isa. Nej, men inte. Nej, de är giftiga. Nej. Får inte bita den.
Bäck. Är det giftig? Ja. Ta bort den. Den kunde vi inte ha där. Mm. Nej, det kunde vi inte. Nej. Selma. Selma. Kom här. Selma är jätterädd för det här. Den här statyn. Den är inte farlig. Men den var inte farlig. Vi ska stå där. Vi har rester från igår. Ni sitter innan och så står ni här nu. Och så kommer Selma när ni var iväg. Kom Selma ner på springande ner på trapporna. Mm. Och så såg hon Olle. Hon blev så jävla glad. Hon bara sprang igen till henne och så pussade hon på henne. Mm. Nej, Selma, du attackerar inte Stia. Selma! Selma, låt henne framför. Nu ska vi faktiskt ta ett litet kvällstopp i poolen. Det är så himla skönt. Det är ju 32 grader i vattnet, så det är skitvarmt. Och så är det kallt utomhus. Så det är så nice. But smile, do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time. Jag har tagit mat till lilla Siri. Tjo. Kan vi flytta på dem lite? Mat. Siri vågar inte riktigt gå ner på nedanvåningen. Hon blir rädd när de andra katterna låter. Ja, hon är jätterädd för de andra. Så hon är bara här på ovanvåningen. Så hon får lite egen mat här inne. Hon var nere lite innan, men sen hörde hon en nys. Då sprang hon upp. Jag har ju haft mascara-problem. Ingen mascara har funkat för mig. Nu har jag hittat en som är skitbra. Den här från Sensai. Det är en 38 graders mascara. Så den går bara av med vatten. 38 grader eller varmare. Och det är sant. Alltså min mascara åker ingenstans. Den håller skitbra. Och sen så tycker jag att den är enkel att ta av också med vatten. Sen blir inte fransarna så jättelång med den. Men jag skiter i det för att jag slipper ha svarta fläckar runt ögonen. Så det får faktiskt vara värt det. Nu ska vi ta och sova här i vår lilla minisäng. Förhoppningsvis så sover vi bättre i natt. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!